Hej hej! Nu har vi rest till Västergötland och ska ta oss an en bit av Västra Vätterleden. Vi startar i Hökensås, för hit gick det att komma med buss. Och så ska vi gå norrut i en knapp vecka tror vi. 45 minuters anmarsch ledde oss till den här fina rastplatsen. Där vi stannar första natten helt enkelt. Stora Grubben heter sjön. Vi är kvar på vår vackra lägerplats. Men det visade sig vara tältförbud i naturreservatet, något som inte stod i ledbeskrivningen, så det hade vi missat. Och det kunde vi ju ha fortsatt levt ovetande om det inte hade kommit en fisketillsyningsman och påpekat att vi inte kunde campa här. Nu har vi rivit tältet och så håller vi tummarna för att det inte regnar i natt. Här är då vår tältfria camp ut. Det kan ju vara hur mysigt som helst om det inte regnar på oss. God morgon. Det regnade några droppar på oss i natt och var en del mygg och knott, så inte helt optimalt. Idag fortsätter vi en kort dag upp till vindskyddet vid Vitsjön. Sådana här sandåsar från istiden är typiska för vår första leddel. Och mager jord med tallskog på. Här har vi mer minnen av istiden. Vi har fått en riktig ravin att gå igenom. Och så upp ur ravinen igen. Vid Vitsjön hoppas vi får sova i vindskyddet. När det blir paella till middag är det nästan som att få riktig mat, fast det är hemtorkat. Efter en lugn, varm, tyst natt ger vi oss ut på en etapp som vi får se hur lång den ska bli. Vi har lämnat de sandiga tallåsarna bakom oss och rört oss omväxlande mellan gran och tallskog. Men det är genomgående väldigt skönt underlag att gå på. Så att även om inte terrängen är så spännande så är det en väldigt fin vandring. Och snabb för den som går på E1. Nu har terrängen övergått i småvägar och kalhyggen. Men det är ändå hyfsat okej att gå här faktiskt. Hedsmossens vindskydd blir ett bra lunchstopp. Men vattnet i pumpen simmade det konstiga saker i, så det hoppar vi över. En blåsig men skön natt här vid Stämmornas rastplats. Och det fortsätter att blåsa nu på morgonen också när vi går vidare mot Röåsjön.
Här fick bönderna plocka rejält med sten ur åkrarna innan något kunde växa. Så har vi klättrat upp på Skallhultsplatån, som även den är bildad av istiden. Och här uppifrån ser vi inte bara sydsluttningen, vi ser vädret runt omkring oss. Det ska regna snart i prognosen. Vindskyddet vid Röåsjön ligger i själva verket inte alls vid sjön, utan en bit upp på en kulle utan utsikt över sjön. Och det har världens konstigaste eldstad. Vi förstår inte alls hur den är tänkt att fungera. God morgon. Idag är det lite svalare efter en natt vid Röåsjön. Vi går vidare till Skackastugan. Vi är fortsatt inne i istidsterrängen med sina åsar och dalar. Vi har varit skapligt förskonade från hyggen, men det känns som de blir fler och större ju längre vi går. Det här är nog kanske det hemskaste hittills. Här är det första vi ser av Vättern. Vid vänstra kanten här ska Vadstena ligga. Man måste verkligen gilla skog för att uppskatta den här leden. För skog är vad man ser. Men det fortsätter också att vara så här härligt mjukt underlag. Så den är väldigt skön att gå. Dumpade sopor i naturen är inte helt ovanligt. Men att dumpa en lastbilshytt, det känns ju inte ens enkelt. Den första civilisationen vi kommer till är Mölltorp och Mölltorps kyrka. Det blir alldeles lagom att vänta ut regnet i omklädningshytten vid badplatsen. En väldigt fin badplats. Och ett väldigt ostadigt väder. Nu har vi nått toppen på 224 meter höga Varberget. Men eftersom tornet inte är för obehöriga så ser vi absolut ingenting härifrån. Uppifrån klinten har vi en helt fantastisk utsikt över Karlsborg och andra delar av Vättern. När vi har tagit oss ner till Vättern har vi hittat det finast placerade vindskyddet hittills. Det är 200 meter till soptunnan. Nu bär jag bort det här. Jävla slapptaskar. Ett välbeläget men ganska illa underhållet vindskydd. God morgon. Jag kan verkligen rekommendera Skackaudden. Här är fantastiskt fint med en badplats nära intill och dricksvatten vid Skackastugan. Missa inte klinten på vägen hit heller. Idag går vi upp till nästa vindskydd vid Stora Kalven. Som kontrast till alla tidigare dagar tar vi oss nu fram i ganska tät lövvegetation. Svalt och skönt.
Slussen i Torsvik, 3,7 meters lufthöjd. När vi gick in för att köpa glass kom vi ut med det här. När vi nu så smått har kommit in i Tiveden och har lämnat istiden 11 000 år och 11 000 meter bakom oss, så är det ett mer vanligt mellansvenskt småkuperat landskap med blandad skog och stig hela dagen, så det går lite långsammare framåt. Underbara vindskyddet vid Stora Kalven. En bedårande lägerplats vid Stora Kalven. God morgon! Nu lämnar vi den här fantastiskt vackra platsen och lämnar hela leden med en avstickare ut till Undernäs. Gå nu är ni snälla. Grillplatsen / vindskyddet vid Iglasjön ser ut så här och ligger absolut inte vid någon sjö. Så gå inte hit om ni vill ha någonting bra. Nu har vi nått Undernäs och slutet på vår vandring på Västra Vätterleden. Det är en fin, bra del av långvandringsled E1, för den är väldigt lättgången utan att gå på landsvägen. Men man måste gilla att gå i barrskog, för det är det handlar om.
Vi har i alla fall haft 6 bra dagar. Tack ska ni ha. Hej då!